blir jag ju helt fullständigt vansinnigt liksom. Det är ju som att skriva Java, men som JavaScript. Så det är design, git, pullul. Nej, det ska vi inte. Ja, det kan vi också. Ja. Gör den mer egentligen? Jag vet inte. Ja, gör samma sak egentligen. Förmodligen forsar en massa saker. Har vi ljud överhuvudtaget? Undrar jag. Vi har inget stream i alla fall. Ser det ut som. Ja, någon form av stream har vi. 7 som tittar i alla fall. Så, och sen git pull. Nu var lite saker som skulle tankas ner. 22 meg. Va? Gridded? Det är väl roligt. Localhost. Ja, men det är något helt annat den här gången. Vad har hänt här? Oj. Så här skulle det inte se ut. Jag gjorde ju en git status. Varför ser det ut så här? Jaha. Start. Jo, tack. Hallå, hallå. Varför börjar jag alltid för sent med det här? Någon som kan förklara såna här saker för mig. Nej, inte nu. Efteråt har jag tid. Tyvärr, eller vad man ska säga. Har jag inte tid.
Ja, vi får väl hoppas på att vi har lite ljud här. Vi kan väl testa lite själv också. Ja. Det verkar ju så. Perfekt. Då är det väl lika bra vi drar igång. Vi ska i detta kursmoment förutom att bekanta oss med Kabbe, Mikaels hund, som man säkert också har sett på någon YouTube-video ibland, så ska vi titta lite på hur vi kan använda bilder, hur vi kan använda bilder i en respons, på en responsiv webbplats, och hur vi kan få det tillföra vissa olika delar till en webbplats. Och ofta är det ju en nödvändighet att ha bilder om man vill illustrera vissa saker. Precis som förra gången så är det två delar till kursmomentet. Vi har en del där man ska göra en analys. Man ska titta på webbplatsers laddningstid och användbarhet. Vi ska använda ett verktyg som heter Google PageSpeed. Eller i alla fall heter det tills för någon månad sedan. Nu heter det Lighthouse tror jag istället. Samma sak man använder det för att titta på hur snabbt det kan gå. Nu ska vi se om vi hittar här. Där. Hur snabbt en webbsida laddas och vilka eller vilka delar man kan göra för att förbättra det. Det man gör det är att man skriver in www.webb.se till exempel. Och sen får så analysera Google hemsidan och sen får man lite resultat. Ja, klar. 91 av 100 på mobile och på desktop 100 av 100. Sen ser man vad man kan, vilka delar man kan göra för att optimera. Så till exempel att man ska vänta med att ladda in bilder som är offscreen och lite sånt. Så det finns mycket man kan göra här. Eller det är mycket man kan analysera. Vi kan väl titta på någon som kanske inte är lika snabb.
Vi får se. Jag vet faktiskt inte. Vi får väl se vad som händer. Och till Aftonbladet, det är undervisningssynpunkt. Det här är vi testar er sida. Ja, det var kanske inte så bra. Där var det mycket bättre. Men det är skillnad på vad man, hur man laddar på mobilen och vilka saker. Jag misstänker att den här reklamen som de har på första sidan här gör jättestor skillnad. I och med den laddas innan man har överhuvudtaget ritat upp något. Så det är ungefär så ni ska göra i uppgiften. Ni ska använda det här verktyget och så ska ni beskriva vilka resultat ni får. Och sen handlar det lite om man väljer ut en grupp av bilder och sen, eller av hemsidor och sen väljer man hur man vill annonsera. Och sen inte för att vara narcissistisk eller något, men man måste ju alltid kolla sin egna sida och det är ju vackert här ju. Så det är inte så mycket innehåll, så det kanske är därför det är lätt att få 100 av 100. Men det är ju alltid trevligt att se. Den fick det inte i det förra verktyget, kan jag säga. Så något har de ändrat. Men det finns en uppgift på det här där man ska helt enkelt utvärdera ett antal olika webbplatser. Vi kan väl titta på det. Och precis som förra gången så kan man jobba i grupp om man vill. Det kan vara trevligt att att få till det tillsammans. Tre webbplatser analyseras och sen är det ju självklart som vanligt viktigt hur man gjorde urvalet. Kan väl vara att man tittar på tre olika tidningshemsidor, tre olika något som alltid är roligt. Man kan väl ta tre olika högskolor, se hur de prestera. Tre samma från förra uppgiften var frågan. Ja, det går bra. Så har man ju kunskap om dem. Men välj gärna något som är liksom på ett tema, eller om man ska säga. Som man liksom har. Oftast är det ju så att väljer man en personlig blogg, en jättekrånglig sida för kanske tradingbolag eller något sånt och annan enkel sida, så får man väldigt olika resultat beroende på i och med att komplexiteten är olika. Men väljer man tre som egentligen gör samma sak, till exempel presentera nyheter på en hemsida, så får man ju ungefär samma komplexitet och man kan jämföra resultaten på ett helt annat sätt än om man hade valt tre helt olika branscher. Så det kan vara trevligt att göra på det sättet. Sen finns en uppgift, tema och block med stöd för bilder, där man ska bygga en block med temat dagens bild. Och höll på att säga som vanligt, så finns det lite att göra innan man kan. Oj, det var komma om tre. Vi ska ha komma om två. Finns det lite att göra innan man kan börja jobba med kurs med 5. Mikael har gjort ett forminlägg. Jag misstänker han just nu sitter förmodligen och fixar till så det även finns på kom om 05 sidan. Jag skrev i alla fall han skulle göra det, så vi får se hur lång tid det tar. Och det man ska göra är DB Web Update. Sen ska man köra ett bash-skript och sen ska man göra en Compose Update. Så det är de tre saker man gör och sen kan man sen börja på uppgiften. Så man skapar ett nytt tema, kommer om 05 less och sen kör man en MPM update så man får senaste varianten av Desinax Figure och sen installerar man alla Desinax moduler. Sen finns det ett liten i exempelblogg, så finns det en grund till en blogg och den kompyr man då över. Och sen är det annars dags att ut och ta lite kort. Jag valde att återanvända bilder som jag hade tagit sen innan. Så det här är min dagens bildblogg. Jag var 2015 i Sydafrika och fotade. Ja, det var inte bara därför vi var i Sydafrika, men vi fotade bilder i alla fall som en del av resan. Och jag tänkte att det vi skulle göra idag, det är lite att
som det också är beskrivet i guiden, så finns det lite olika möjligheter när man har bilder. Ibland så vill man ju definitivt inte visa upp den här bilden som är så här stor, som grundbilden egentligen är. Och i det här omväget använder vi en bildprocessor som heter C-Image, som Mikael har skrivit också. Är faktiskt hans mest använda library. Men just nu så gör vi inte så mycket mer med bilden. Vi har samma format, samma utsnitt oavsett vilken storlek på enheten vi har. Och kan ju vara trevligt om man gör det som heter Art Direction, som även är beskrivet i guiden. Och jag tänkte att jag skulle försöka visa det med hjälp av de här C-image-bilderna som vi får ut. Så i guiden så finns det uppdelat lite grann här. För det första så är alltid trevligt att använda relativa enheter när man pratar med bilder. De här har ju en pixelstorlek, men för att komma runt det så kan man alltid använda den här max width 100%. Så stickar de inte utanför, om det nu är bredare än sidan till exempel, grundbilden. Sen med HTML5 så kom det lite fler möjligheter på image-taggen. Image-taggen är ju en av de allra äldsta HTML-taggar faktiskt. Det var väldigt stor diskussion när den inkluderades i HTML. Ska den faktiskt finnas med? Ska vi ha möjlighet för att visa bilder på webben? Man kan väl säga att webben hade varit lite annorlunda nu idag om man inte hade kunnat visa bilder på webben. Men det var väldigt stor diskussion då om man faktiskt skulle ha med bilder på webben. Men i HTML5 så kom möjligheten för att ha ett source-set. Det vill säga att man kan ha fler bilder med olika upplösningar. Och sen beroende på pixeldensiteten på den enhet man använder så kan man visa en mer högupplöst bild istället för den, ja, i det här fallet inte jättelågupplösta sheep.jpg. Det finns ett exempelprogram. Jag tror att det finns här. Under exempel responsiva bilder så kan man titta lite på hur det fungerar där. Och jag tänkte att vi skulle försöka få till det här med picture inne i ramverket så vi kan ha det här art direction som vi gärna vill få till. Och sen med hjälp av C-image beskära bilden så vi får de utsnitten som vi faktiskt vill ha istället. Så det var det jag tänkte vi skulle göra idag. Jag tror jag har öppnat här. Så här ser de ju ut. Foruminläggen. Det är ungefär så här vi sitta och jobba ungefär varenda dag när vi gör saker och ting på DBWebs-sidan. Sitter vi på det här sättet med MD-filer någonstans upp i toppen så skriver vi author, vi skriver category, published, senaste revision och sådana grejer. Sen hackar vi på i Markdown. Christian? Det är så kallat short tag. Och när man en del av det som händer när man uppdaterar sin Mi-sida så får man en ny rubrik här nere, Kusman 5, och där finns short code figure. Så det den gör det är att den skapar ett figure-element och man får även en hel del responsivitet på köpet. Är det en syntax man själv skriver? Eller? Nej, det finns inbyggt i ramverket. Och det här är en, ja, precis. Så det är en av de grejerna som gör när man uppdaterar uppdaterar ramverket nu den här gången, då får man med det här Disinax figure bitarna. Ja, då skriver man så. Så när du... Ja, nej, du skriver så här. Alltså figure.
Och sen, sen har vi ju lagt bilderna. Grundbilderna ligger ju i image. Eller IMG. Oj, blogg till exempel. Men när jag skriver in source här så skriver jag image. Och det är ju då C-image tar över. Och i det här fallet skapar om en bild som är så bred som hemsidan. Men hade jag istället skrivit frågetecken W 200, så hade jag fått en bild som var 200 pixlar bred. Så det kan vi ju titta på här. Och att försvann min sida. Den försvann, den är ju här. Så går vi tillbaka till bloggen här. Och laddar om. Nu var det nog leoparden. Så får vi en bild som utgår ifrån leopardbilden här. Som är, jag tror den är 7,5 meg stor bilden. Och förmodligen 5600 pixlar bred eller något. Och sen används C-image för att skala om den här bilden till en 200 pixlar bred bild. Och gör man inte efter så skalas den automatiskt till den bredd som den ska ta upp. Ja, precis. Den är optimerad att den är beroende på storleken, så gör den olika kvalitet på JPEG-filen och så. Det är väldigt det blir en väldigt mycket mindre bild den som visas där än den som finns i verkligheten. Jag ska se om vi kan där har vi ju bilden. Jag ska se om vi kan spara den här. Save. Vart hamnar den? Downloads eller? Leopard. Från att vara, jag sa att den var 7,5 meg tror jag, originalbilden, så blir den ju 6K. Den här bilden. Den 200 pixlar breda bilden. Så den gör ju massa saker som gör att, att det går snabbt att ladda. Och på webben kommer man ju, man kommer runt mycket med dålig kvalitet, eller om man ska säga. Man kommer undan väldigt mycket med dålig kvalitet. Det är något helt annat om man skulle skriva ut bilden på papper. Så måste man ha extremt högt upplösa bilder. Och där snackar man ju det som heter DPI, till exempel dots per inch. Där man ska ligga upp runt 300 dots per inch. Men här görs ju jättemycket omskalering. Så låt oss... Ja, precis. Men oj, jag vill jag ha... Oj, nu händer det grejer här. Kan vi få... använder jag brett... Nu vill vi ha lite att titta på här. 600. Och height är lika med 100. Så finns det ju möjlighet för att man kan automatiskt kroppa bilden. Eller så kan man använda en kroppssyntax som finns beskrivet under C-image. Men det finns ett, jag tror det ska vara sådär, crop to fit. Så automatiskt kroppar den så det passar till den storleken. Och där ser vi ju hur den bilden då blir. Och då är det ju så en ny bild som har cachats och allt så som man kan ju, precis som vi gjorde förut, så kan vi ju view image här, så ser vi den lilla bilden. Men vill man veta mer om det här med C-image så finns det här, manualen för C-image. Så kan man titta. Man kan ju göra svartvitt, man kan skalera, man kan pixlera, man kan göra massa saker med det här C-image för att få till precis den effekt man vill ha. Vi kan ju se det här med docs. Ska vi se, crop parts of image. Då kan man crop to fit och sen kan man välja ut en area om man vill ha en annan del av bilden.
om man liksom vill leka art direction, vilket jag faktiskt tänkte att vi skulle göra i och med att vi hoppar tillbaka så vi inte har något allt det här. För det man egentligen vill göra här, när man har den här bilden, kanske är jättebra på den här skärmen, när vi snackar att vi har en skärm som ligger ner, då är det oftast bra med bilder som ligger ner, landscape format. Men har vi en, nu ligger den på laddning, men har vi en telefon som oftast, ska vi se här, jag får till och med få ett sms, har vi en telefon som ligger ner, så vill vi ju ofta ha bilder som står, eller en telefon som står upp, så vill vi ju oftast ha bilder som även står upp, då vi då kan visa mer av bilden. Ska vi se om vi kan ladda här igen. Så det man ofta vill göra, och det som även är gjort i den här, vi ska se om vi kan gå till den exempelprogrammet som finns länkat till i guiden, det är ju att vi här här har vi ju en box på 960 pixlar, i alla fall när den är tillräckligt bred, och där har vi det här problemet med att vi har en bild som är 1900 pixlar bred ungefär. Om vi då inte har satt max width 100%, så kommer sådana här saker hända, och vi vill försöka undvika det här med att få en scrollbar i sidled, speciellt med tanke på mobiler, att det blir jobbigt att scrolla upp och ner. Och sen ser det ju inte klokt ut. Då har man då använt max width 100%, och då anpassas den till rutan. Sen finns här att man har en bild med source set, där det, om vi har en högupplöst skärm, till exempel om jag hade tittat på den på min Mac, som har en väldigt högupplöst skärm, så hade det varit en annan bild som hade skickats från servern istället för den här. Och här har vi ju då precis den här effekten vi vill uppnå med picture och source set, där vi helt enkelt, när vi förminskar skärmen, så blir det en annan bild under en viss storlek, och sen blir det en helt tredje bild när vi kommer nära. Här har jag använt ett program som heter GIMP. Jag tänkte egentligen jag skulle visa det lite kort, men som är ett bild redigeringsprogram, Photoshop men open source ungefär. Och då kan man liksom helt enkelt beskära bilder precis som man vill. Eller så kan man använda C-image. Vi kan titta på den tar evighet att ladda in här. Sen finns det även möjligheten för sådana här som även är beskrivet i guiden, där man har det som heter vektoriserade bilder, eller SVG-bilder som det heter, där vi här längst upp har en SVG som kan skalas oändligt, och sen har vi en PNG som inte kan skalas enkelt, där vi får de här effekterna rundkanterna här. Vi ser faktiskt att det är en pixelbild och att man någonstans måste ha någon form av liksom skalning. SVG-bilder är ju jättebra för sådana här loggor och sådana här ikoner och sådana grejer. Då man kan beskriva det rent matematiskt. Det är helt enkelt bara en lång sträng med data där man har beskrivit bilden matematiskt. Men tillbaka till GIMP. GNU Image Manipulation Program. Och där kan man då öppna en bild. Om vi går till... nu ska vi se vart de ligger. C. Sukvin. Tools. Sukvin. Och med det här programmet kan vi då öppna upp. Vi kan då, om vi vill, välja ut ett utsnitt, eller vi kan kroppa direkt egentligen. Jag
tror man kan. Kan vi välja den? Så kan vi kroppa en bild. Om vi nu istället för att vill visa hela bilden så på en liten enhet så vill vi visa just ögonen. Jag tror man gör så. Och sen sparar man bilden som den bild man vill visa på små enheter. Så det är ett sätt man kan använda GIMP för att ändra i bilder. Kan vara ett trevligt verktyg att lära sig någon gång under studietiden. Bildbehandling är något man kommer göra oavsett om man vill det eller ej. Så är det bara. Vi kommer titta vidare på det i bland annat webbappar så där vi ska göra logo till mobila appar. Men det finns lite små tricks. Oftast är just i det här fallet är crop eller select. Jag tror man kan från en select så kan man nog säkert crop to selection. Så man kan också göra det på det sättet. GIMP kan rekommenderas. Det är ett oerhört bra programvara för att vara open source och free. Om man jämför med till exempel Photoshop just som kostar rejäla slantar. Jag tror dock ni kan få studierabatt om ni är sugna. Discord changes. Så låt oss komma tillbaka till det vi tänkte vi skulle göra. Vi skulle göra helt enkelt en... Ska se om vi har vi den någonstans. Använda de här kunskaperna vi har från guiden och helt enkelt ändra bilden beroende på vilken storlek på enheten vi har. Vi ser här att vi har ett picture-element som föräldraelement och sen har vi längst ner så har vi den bilden som vi vill visa som grundbild. Så låt oss ta den här delen och sen, ja, vi kan väl leka med leoparden. I markdown-filer kan man ju klistra in HTML och det funkar precis som tänkt. Men vi kommenterar ut de här två översta så vi bara ser att vi någonstans kommer till samma grundnivå som vi hade sen innan. Så vi tar imageblog leopard.jpg och då är det ingen sheep längre så vi skriver in alt-taggen alternativ. Det är om bilden inte laddas eller att man har ställt in i sin webbläsare att man inte vill ladda bilder. Så får man den här texten istället. Den används även av så kallade screen readers för personer som har lite synskada eller svagare syn. Så det kan vara jättetrevligt. Eller jag skulle rekommendera att man alltid gör det. Jag tror ni kommer få valideringsproblem. I alla fall hade fått det i HTML-POP-kursen. Eller sådana unicorn-fel om ni inte har en alt-tag. Jag har sett många ställen där man lägger en CSS-regel i sin CSS helt enkelt. Jag har det bland annat på min hemsida. Där man helt enkelt lägger ut en stor fet ram, röd ram runt alla bilder som inte har en alt-tag. Oerhört viktigt om man vill även nå de som inte har så bra syn. Jättetrevlig användbarhetsfeature. Så alltid in med allt delen. Vi kan väl till och med skriva ut det. Så. Låt oss se vad som händer nu när vi har den här istället. Vart är vi? Där kanske. Och nu fick vi den här enorma bilden. Precis som vi inte vill ha. Så när vi inte har den här figure runt
alltihopa, så får vi ju det här med att vi, eller den här figur, vi kan ju faktiskt lägga till den här om vi gör så. Så kan vi ju titta på CSS:en som skapas. Utifrån den här figurtaggen. Och det som finns här är ju en figure, och då har vi class figure, och sen in i den så har vi en bild eller en länk till bilden i full format, och sen har vi image source bilden i sig, och sen har vi det som heter en fig caption, som är lilla texten som står här nere under, som ju beror på den här. Så det vi nu måste göra, det är ju att vi på något sätt så måste vi ju anpassa oss till till sidan, och jag tror att man kan göra så här. Borde man kunna göra. Width 800, ungefär som vi vill ha. Jag tror det finns möjlighet för att även göra så här kanske. Vi får se vad som händer. Då får vi ju i alla fall här uppe att vi har en bild som är anpassad till sidan. Christian? Ja. Nej. Frågan är varför jag kan skriva frågetecken W lika med 800 i ett helt vanligt image tag som det här ju är. Och det beror på att vi i vår htdocs så har vi en HT6-fil. Och vi ser här att vi har en rewrite rule som säger att alla bilder eller alla filer som ligger i image-katalogen, de skickar vi om C-image. Så det är anledningen till att jag kan skriva image. Hade jag skrivit IMG som går direkt till bildkatalogen, då ja, jag kan ju skriva så här, men det kommer inte göra någon skillnad. För då skickar vi inte via C-image och vi får igen den här stora jobbiga bilden. Den här delen, ja, picture och image, är en helt vanlig HTML-tag, ja. Precis. Det blir det inte bra det här ju. Nu blir den ju lite stor. Men vi utgår ifrån det här. Så vill vi ha bilder när skärmen är lite mindre. Och då tänkte jag att vi skulle se om vi kan använda helt enkelt. Vi har min width 668 pixlar. Jag tror det är när en, man ser ofta 668 eller 667, och den, jag tror det är när en iPhone ligger ner, så får man den storleken. Så om vi kör här och sen kör vi helt enkelt så, och sen vill vi ju inte att den ska vara så bred, och vi säger att den ska vara 600 pixlar. Och sen för att inte utmana ödet så gör vi så. Och sen testar vi helt enkelt vad som händer när vi kör så här. Och jag tror vi behöver kommentera ut den, för den lär den inte hitta. Så låt oss se vad som händer när vi laddar om sidan här. Min width. Det blir ännu mindre. Det är för att jag tänker fel. Vi ska göra
Det här ska ju vara den allra minsta bilden, den här nere. I och med att vi nu, när vi använder MinWidth, så designar vi enligt det som heter Mobile First tankegången. Och jag tänkte att vi designar tvärtom. Så vi borde kunna bara göra så här egentligen. Så, och sen kör vi så istället. Så borde det fungera. Och där får vi den 800 pixlar breda bilden, och sen när vi jag hoppats på att vi fick en mindre bild. Men den kanske är 600 meter där. 600 view image. Vilken är det här då? Det var den smala bilden. Och det här, då måste vi ju då ha en breakpoint till. Och då tar vi då max width 375. Och sen tar vi där. Och sen kanske vi vill kunna 350. Och sen vill vi ju använda den här möjligheten för att vi kan se kropp. Så vi går till manualen för C-image. Och sen går vi till docs och vi crop parts of the image. Vi vill kanske att den ska vara 300. Och vi vill att den ska stå upp då. Så vi vill ha att den ska vara 300 pixlar, 350 pixlar bred. Och vi kan ju egentligen bara göra så här. Och höjden ska då vara, låt oss säga, 450. Och sen kör vi bara crop to fit. Och så ser vi om vi får något bra utsnitt. Och sen ska vi se till att vi inte får såna fula pilar i vår, på vår sida. Sen får vi se om vi får ett bra utsnitt. Och annars så kan vi ju alltid använda möjligheten för att kroppa ytterligare. Ska vi se. Vi sparar allt. Ja, vi får se om det, vi får hoppas att det var så enkelt. Då borde den här max width 375 pixlar, då borde det vara den under 375 pixlar. Så låt oss, vårt favoritverktyg när det handlar om sådana här, kan vi få den i mitten bara sen? Det kunde vi inte. Och här ser vi ju att den är 320 pixlar. Det tycker jag alltså vi borde få. Men låt oss flytta runt på det hela och se om det löser sig, om vi designar från andra hållet upp. Då vill vi ju ha den här bilden som default. Så den lägger vi där. Och så låter vi bli att skriva över den. Sen vill vi ha den här bilden när vi är störst möjligt. Och sen vill vi ha den här emellan. Sen borde vara där. Jag vet inte om det är att den skriver liksom över sig själv regeln. Och nu ser vi ju att vi fick ett annat utsnitt av bilden. Så när vi tittar på bilden i, så fick vi det här utsnittet istället. Så det är ju ett sätt man kan välja för att beskära bilder med hjälp av C-image och med hjälp av picture och source set. Så man kanske kan skippa i rätt många fall i alla fall att man använder något bildbehandlingsprogram och spara ner
olika bilder. Men när man utgår ifrån den grundbilden, den jättestora bilden som vi ju har där någonstans. Och istället liksom bara använda den här, sen använda C-image för att, att komma runt det. Vad rekommenderar du? Är det smidigare att man jobbar med bilder, att man gör en sån här breakpoint som du gjorde precis ovanför originalbilden? För att det här ska funka som att man visar ut en bild och inte att man till exempel använder en bakgrundsbild till en tom div, så måste man göra på det här sättet. Och det här är bättre för sådana saker som till exempel SEO och så vidare. Ja. Kan man lägga då den koden i CSS? Ja, de här kan inte läggas i CSS. Det är helt enkelt en sak man lägger in i ett sånt här picture element och in i ett source tag. Det är enda stället det liksom kan finnas. Men till stor del så kan ni utgå ifrån och använda den här figure. Den fungerar oerhört bra responsivt. Det enda som man inte får med är det här med att man får de olika utsnitten som man kanske ibland vill. Om man liksom har olika enheter. Att vi liksom kan göra någon form av liksom art direction som det heter. Vi ser ju att den här bilden blir väldigt väldigt liten och leoparden blir väldigt liten, men samtidigt så ser vi ju att till exempel lejonbilden här blir ju egentligen helt perfekt trots att vi bara har den i ett figure element. Den här finns det ju liksom ingen anledning att beskära trots att den utgår ifrån exakt samma bild på en stor och en liten skärm. Det var ungefär det jag hade tänkt säga. Ja. Ja, den här är ju, ska vi säga, image. Ja, den här är ju stor. Men man kan ju använda det som är fördelen här, där man använder någon form av brett här. Jag ska se om jag tror det ska finnas en klass så här. Det var något Mikael visade precis innan jag gick in hit. Och då tror jag det ska nej, det var samma bild. Men man ska i alla fall, då kan man liksom köra en lite för stor bild. Och då blir det ju den här 800 pixlars bilden som ju inte är oerhört stor som man använder. Och det är ju också lite det som gör att laddningstiden ofta är långsammare på en mobil. I och med att man laddar samma bild i stor liten format. Det är ju kanske därför man kanske vill göra sådana här saker som är picture och picture set och så. För helt enkelt att bara ladda den här lilla pyttelilla bilden när man har en mobil. I uppgiften räcker det gott och väl med att använda de här figure-delarna. Och Mikael kommer att prata mer om mer både C-image och figure-taggen imorgon på föreläsningen. De här bitarna finns ju på mitt GitHub-konto. Om man vill titta lite på hur jag fick till vissa av responsivitetsdelarna i bloggen och hur jag valde att göra olika saker här. Så det är fritt fram att titta där, och annars är det ju lycka till med tycker vi är så har vi lite trevligt att titta på. Lycka till med kursen 5, bilder och hitta bra saker. Nej, det var faktiskt en sak jag tänkte jag skulle visa.
Hur hittar man bilder då om man i uppgiften står det att man ska ut och ta bilder med kameran, och det funkar ju jättebra med en mobiltelefon eller något sånt. Men vill man till en annan gång hitta bilder, så finns det bland annat Unsplash, det finns Wikimedia Commons. När ni lägger upp bilder på studentservern, så se gärna till att ni har rättighet till att lägga upp den. Och bland annat Wikimedia Commons eller Unsplash. Det är gratis bilder. Man har rättighet att lägga upp dem. Bland annat på studentservern. Och här kan man ju, om vi söker på en bil till exempel, så finns det hur många fina bilder på bilar som helst. Och sådana här grejer kan ju användas i många sammanhang till sånt här, till presentationer om man har en PowerPoint eller något sånt. Jag tog min, ska vi se här, skogsbilden som jag har någonstans på Flash. Bilden här, den är från Unsplash. Jättetrevlig ställe att hämta bilder. Det var det jag sa. Och sen Mikael pratade förra veckan om Colasilla. Han hade glömt att tanka ner den. Men det är bara i till exempel Firefox eller i Chrome, så kan man hämta ner den. Och då kan man då använda den för att, ja, men jag vill ha den blåa färgen. Och sen till exempel tillsammans med color.adobe.com, så kan man ju använda det för att skapa en färgpalett som då matchar den bilden som man till exempel har använt här. Så vill vi, om vi nu hittar någon grön färg här, så kan vi ju, ja, jag fick den. Då kan vi ju då gå till color.adobe.com. Ska vi se om vi får med den in. Och sen utgår vi från den i vårt färghjul här. Och då kan vi då skapa ett färgschema som matchar våra bilder. Så man får ännu större enhetlighet i sina färgscheman tillsammans med bilderna. Nu tror jag har sagt allt idag. Lycka till med kursman 5. Jag har kvar några minuter här på streamen. Se om det är någon i cyberspace som har någon fråga. Ja. Make theme. De temana som byggt är de sex teman som ligger här. Hör till också här. De har ju kopierat här. Hit. Okej. Okay. Ja, det tar ju lite tid nu när man kör make theme, när man ska tugga igenom alla de här, speciellt på Windows. Det är nu 3-4 gånger så fort på min arbetsstation där inne. Ja. Ja, i Style Chooser är väl, det är väl kanske mer det här så jag hade varit trött på. Att man ska ändra en färg och sen stå och tugga upp. Vi säger hej då till streamen. Sen pratar Mikael med om bilder imorgon på föreläsningen. Och Kenneth på förmiddagen. Om jag har skrivit för dem som känner sig manade.